Hejsan! Jag heter Johan Leitet och jag tänkte prata en del om hur vi arbetar med inspelat videomaterial i våra utbildningar inom datavetenskap, medieteknik, även till viss del informatik. Eller om vi vill göra det lätt för oss, det vi brukar kalla IT-utbildningarna då. Som ni ser så sitter jag i Kalmar. Vi har en ganska lång tradition nu, säkert 10-15 år. 15 år skulle jag nog börja närma sig, som vi har försökt att jobba med inspelat material på olika sätt. Det där tar sig egentligen grunden i en utbildning som heter webbprogrammerarutbildningen. Den här startade vi 2002 och vi utbildar, som det låter, som webbprogrammerare eller mjukvaruutvecklare. För en sådan utbildning är det också ganska naturligt att webben blir en plattform där utbildningen finns. Och just webbprogrammerarutbildningen startade då 2002 både som en campusutbildning här i Kalmar men även en distansutbildning. Och i och med att den var på distans 2002 så försökte vi fundera lite kring hur kan vi liksom nå ut till våra distansstudenter på ett schysst sätt. I början, inte alls olikt kanske som man jobbar på väldigt många distansutbildningar på den tiden. Distansstudenterna, de blev hänvisade till kurslitteraturen och göra inlämningsuppgifter medan campusstudenterna då fick föreläsningar och sen fick distansstudenterna ta del av föreläsningsmaterialet om det var utskickade pdf-er eller powerpoints eller vad det kan tänkas ha varit. Vi insåg väl ganska så fort att vi vill helst försöka ge både campusstudenter och distansstudenter samma möjlighet. Och det gjorde att vi fick på något sätt påbörja en resa med att utveckla undervisningsmaterial som fungerar på både campus och distans. Till att idag då, 2019, var framme vid att oavsett om du läser på campus eller distans har du exakt samma förutsättningar, det är samma material, det finns liksom inga skillnader mer än examinationsformerna är samma också, men de bedrivs på lite olika sätt beroende på om du är campus eller distansstudent, och det handlar om att vi har mycket muntliga examinationer och de distansstudenter vi har, de får göra det där via till exempel Zoom eller Skype eller Slack som vi använder, medan campusstudenter kan komma in på kontoret, men det är i princip den enda skillnaden vi har idag. Jag tänkte prata lite om att och inleda mig när jag går in och visar lite hur vi jobbar, så tänkte jag ändå prata om den här resan som vi har gjort, för att jag tycker det är ganska viktigt att ha med sig. Där vi har landat idag så kan man säga att vi livestreamar i princip allting inspelat. Så fort vi har någon form av föreläsning, någonting, så streamas det här fritt på YouTube. Så att vem som helst kan ta del av det. För många tror jag det där känns väldigt, väldigt kanske långt borta. Man känner sig kanske obekväm med att det här, allting jag står och säger, ska nu då skickas ut på YouTube. Så vem som helst kan söka upp det här och titta i efterhand. Men vi började ju inte så. Och det är nog viktigt att ha med sig. Vi började, som jag sa, med att vi skickade ut powerpoints och la upp på våra egna kursplattformar och sådär. Sen började vi efter det att spela in ljud till och med. Vi skulle kunna testa att spela in de här föreläsningarna. Så jag minns att jag stod med en sån här Bluetooth headset och sen så spelade vi in föreläsningen tillsammans med skärmbilden då. Inga kameror och sådär, men man såg i alla fall det är samma sak som studenterna såg på projektorn i salen. Givetvis inte optimalt när det kom till att man skulle börja skriva på whiteboard och sådana här saker, men det var ändå bättre än alternativet att bara få ut de här PowerPoint handouten. Och det fungerade, vi körde det. Men så fort vi började göra det där så kommer ju studenterna också börja driva på den där utvecklingen. Ja, det är jättebra att ni har ljud. Ljudkvaliteten är lite låg. Kan ni inte testa med den här micken istället? Så att det blev mycket liksom sådär, få öka ljudkvaliteten. Och sen var det givetvis någon som sa, kan ni inte bara sätta en webbkamera någonstans så att vi kan i alla fall få en liten känsla av hur det ser ut i salen. Det behöver inte vara något mycket. Så steg två, eller iteration två i det här, blev då egentligen att vi monterade webbkameror uppe i alla salar. Så det satt en liten webbkamera, enklast möjliga Logitech, inga konstigheter. Men vi satte fast den uppe i taket och den
på något sätt gav en bild över hur det här kunde se ut. Vi ska se om jag har det någonstans. Vi kan titta på den här till exempel. Här kan man se hur det där skulle kunna ha sett ut. Då. Att vi hade kameran uppe i taket. Man ser inte så mycket om det skrivs på tavlan och sådär. Men som student så fick man en känsla av i alla fall vad som hände i föreläsningssalen då. Givetvis så hängde det här också ihop med att vi var väldigt tydliga med att informera studenter att vi filmade det här och om de inte, hur de skulle bete sig för att inte liksom riskera att komma i bild om de inte ville det. På den tiden så ser ni kanske, ni känner igen Adobe Connect. Vi testade och körde med Adobe Connect ganska länge. Fanns mycket problem med Adobe Connect, speciellt vad det gällde mickar och ljud och sådär. Men alla kom in i arbetssättet och det fungerade hyfsat bra. Det som vi kanske inte gillade speciellt mycket med Adobe Connect just var att det blev en väldigt stängd miljö. Webprogrammerarutbildningen, vi har hela tiden haft funderingar och tankar på öppenhet kring den utbildningen. Och att försöka låta vårt material vara så öppet som möjligt. Ni känner säkert igen det här om vi tittar på Moodle. Kommer man och försöker gå in på en kurs i Moodle så ser det ofta ut på det här sättet. You cannot enroll yourself in this course. Och så måste man kontakta kursansvarig och be den kursansvarig öppna upp den här eller lägga till mig så att jag kan komma åt och titta på materialet. På webbprogrammerarutbildningen så har vi haft ett egenutvecklat system i många år som heter CoursePress. Och vad CoursePress har gjort för oss är att allt material som vi har haft är helt öppet på nätet, så att ni kan själva gå in på webbprogrammerare.se till exempel och där kan ni hitta alla föreläsningar, allt material. Nu har det börjat bli lite värre att hålla uppe det här hela tiden, så att vissa har börjat använda Moodle nu, vilket är bra för att Moodle har liksom utvecklats, studenthanteringen har blivit bättre och vi försöker nu liksom få till stånd att vi verkligen ser till att våra Moodle-platser också öppnar så att alla kan komma åt dem. För det handlar ganska mycket om det här att vi vill i kurserna se till att inte bara allt material är öppet för studenterna utan även för kollegor, så att vi har mycket, mycket enklare att liksom kunna se om jag har en kurs i någonting som bygger på en annan kurs, då är det en jättefördel om jag bara direkt kan gå in och titta på vad har de gått igenom i den här tidigare kursen och har lätt tillgång till materialet. Speciellt tycker jag det blir viktigt när man är, som vi är, kollegor på både Kalmar och Växjö, väldigt utspridda. Det är inte som så att man går och fika varje dag med alla, utan då tycker jag den här öppenheten är väldigt viktigt. Men tyvärr så är det väldigt mycket som tidigare i alla fall har varit stängt, men vi har satsat på öppenhet. Den här öppenheten har ju också gjort att vi tror att vi har bra kurser. Vi tror att vi har kurser som attraherar studenter. Då känns det väldigt, väldigt främmande för oss att låsa in de här kurserna och bara låta våra studenter se dem. En mycket mer naturlig approach är att se till att det här materialet sprids. Jag har fått kommentarer från studenter som läser på andra universitet att de följer vårt kursmaterial och tittar på våra föreläsningar inom ramen för sina kurser, för att de tycker att helt enkelt vårt material är bättre, att våra föreläsningar fungerar bättre än vad deras egna gör på det universitet de läser på. Första reaktionen då är kanske nej, men det är väl bara våra studenter som ska få se det här. Men i det fallet med studenterna till exempel, så vad kommer att hända i nästa led? Jo, någon kommer att fråga, ja, du läser ju på den här högskolan eller det här universitetet. Vad tycker du om det? Ja, men det funkar bra så. Men jag skulle ju rekommendera Linnéuniversitetet. För där har de liksom, de här föreläsningarna. Allting är bra. Det fungerar jättebra med inspelningar och kvaliteten är jättebra. Så ur studentrekryteringssynpunkt så tror jag just det är en viktig del också. Tittar man för vår del på webbprogrammerarutbildningen så är det en av Sveriges idag populära IT-utbildningar. Jag tror att givetvis tycker jag att vi har ett bra program med hög kvalitet i programmet, men jag tror att en del av nyckeln också är att vi har lyckats visa det för omvärlden att som student behöver man inte köpa grisen i säcken, utan allt materialet finns öppet och därav så kanske man söker sig, eller tröskeln är lägre att söka sig till oss om man redan har suttit och följt vissa kurser och sådär, så blir det nästan som att man redan har börjat känna personal och sådär, och då tror jag steget är ganska kort till att faktiskt söka sig in till oss. Jag har haft exempel på gymnasielärare till exempel som är aktiva gymnasielärare, arbetar som gymnasielärare men vill fortbilda sig.
Har börjat följa våra kurser på YouTube. Och sen inser de att men jag har ju redan gjort mycket av materialet. Jag söker in till utbildningen, så de söker in till utbildningen. Sen formellt så genomför de och gör examinationer och sådana här saker som du tar tillgång till annars. De studenterna är ju alldeles lysande. De har ju redan så att säga itererat över allt material en gång till. Och man kan ju liksom jobba på ett väldigt speciellt sätt med dem. Så att det har vi haft stor nytta och glädje av. Öppenheten, jag tror den är viktig att ha med sig i alla fall. Så om vi backar till det här med vår resa då, så började vi var vid det här och sen så ville vi ta nästa steg. Och nästa steg för oss blev då att börja titta på hur kan vi jobba med det här på en öppen plattform istället. Och vi hittade en plattform som hette, nu har jag nog ingen bild på det, men kanske fäller in lite bilder här så småningom, men som hette Live Coding TV. Och det här var ett initiativ där man som fortfarande är aktivt, men som handlar om att man streamar, utvecklare, programmerare streamar vad de håller på med, gör eget material, tutorials och så vidare. Och vi var ganska snabba med in på den plattformen att streama våra föreläsningar live där. Då behövde vi ta det liksom till nästa steg rent produktionstekniskt. Så vi satte upp en miljö med lite riktiga kameror i salarna. Som vi fäste upp i taket, som har lite möjlighet att zooma in och bättre optik. Vi fixade riktiga myggor in i ett mixerbord så att det gick att ta in ljudet och få bra mix och även ta upp publikljud och sådana här saker. Sen hade vi faktiskt en person som satt och mixade ihop det här. Live under föreläsningen, så en stod och föreläste och en skötte föreläsningen då och bytte bildvinklar och sådär. Kvaliteten på det blev ju jättebra såklart. att kunna jobba på det sättet att med någon som sköter och tänker på bildvinklarna medan läraren då bara fokuserar på det den ska lära ut var ju suveränt. Samtidigt väldigt, väldigt resurskrävande. I praktiken då, eftersom vi var ingen IKT-personal inblandade i det här, så det gick ju åt två lärare hela tiden för att driva runt det här. Så på varje kurs så hade vi 2 stycken lärare bokade på alla föreläsningar. Vi gjorde det där 1 år eller 2. Funkade som sagt jättebra, men vi insåg att vi måste ta det här ytterligare ett steg då. Att kunna, som lärare måste jag kunna sköta allting själv. Vi var ju ganska vana redan med den här lösningen som vi hade i Adobe Connect. Innebar ju att man som lärare var ganska van. Och jag menar, vi har rätt så IT-kunnig personal också. Så att alla är väldigt vana vid att få det här att fungera själv och rådda det själv under föreläsningen. Ta frågor till exempel som kom i chatten och sådär. Så att egentligen inget stort steg att också börja producera lite på egen hand. Så det vi gjorde, det var att vi gick över och investerade i en kontrollpanel. Den ser ut så här. Jag har en sån här också. Där jag som lärare då kan välja olika vinklar. Till exempel så nu är jag i kameravinklen. Men jag skulle kunna lika gärna gå över till screen till exempel. Så trycker jag på den där så ser du att jag över och bara visar min skärmbild. Ska jag lyckas gå tillbaka också. Alltid spegelvänt så. Mixläget fungerar lite olika när vi håller föreläsningen eller när jag som idag sitter i studion då, men i studion så har jag det här läget som är ganska trevligt. Vi använder det väldigt, väldigt mycket när vi sitter och kodar live-demon och sådana här saker. Och sen finns det lite special den här till exempel tappade nog ljudet för att jag tryckte på fel sida. Så här ser kontrollpanelen ut. Man startar lätt streams och inspelningar och sådana saker här uppe. Är man färdig trycker man på målflaggan så stängs allting ner. Alla kameror stängs av och sådana här saker. Vi har också den här lilla akademiska kvarten-knappen. Om inte jag minns helt fel så akademisk kvart en gång i tiden. Det kommer sig av att man kyrkklockorna ringde. Klockan hel och så hade man då 15 minuter på sig att cykla iväg till den här lektionssalen och lärarna skulle kunna hinna dit och sådär också. Det har ju mer eller mindre tappat sin praktiska betydelse, men jag tycker det är lite tillbaka när det kommer till att streama till exempel på YouTube som vi gör. Eftersom startar jag en stream och kör igång den på YouTube, då kommer
ju alla studenter att börja få upp notiser. Om de har valt notiser på vår YouTube-stream så dyker det upp en notis. Nu är den här live. Det blir lite samma sak. Jaha, oj, nu har jag föreläsning. Då kan jag gå och sätta mig och så kan jag köra igång den. Så vi har faktiskt det här med att vi kan trycka på. Nu ska jag inte, jag kan visa den lite snabbt, men det kommer att bli tyst här. Men nej, jag kan fälla in någon bild här sen. Trycker jag på den där, nu 15 minuter, dunk, då kommer det komma upp en timer som räknar ner i 15 minuter. Och sen efter de 15 minuterna så går det automatiskt över och börjar streama föreläsningen då. Så jag som föreläsare, när jag kommer in i en sal, så trycker jag på den där gröna knappen där, klick. Sen så väljer jag om jag vill starta streamen till exempel, och sen så säger jag att okej, om 15 minuter ska jag köra igång. Lite beroende på vad klockan är, 10 minuter eller 5 minuter, beroende på hur tidig man är i salen. När de där timern har räknat ner så går föreläsningen igång automatiskt och jag kan bara köra igång. Sen givetvis får jag vara med och byta lite bildvinkel här. I de nya salarna har vi också, vi har en sån här PTZ-kamera som kan titta upp och ner och runt och zooma och sådär. Så där har vi lite andra vyer också som gör att vi kan till exempel vrida runt och visa whiteboarden om man ska skriva på den och sen gå tillbaka och visa projektor och så. Så vi har lite sådana finesser där också. Ovant, klart, om man kommer helt ny. Det är det här jag menar, att om man bara kommer och blir inkastad i det här så är det väldigt mycket teknik på en gång att hålla reda på. Du ska inte bara kunna hålla din föreläsning som vanligt, du ska också kunna sköta den här knappsatsen. Plus att du ska då, eftersom vi har distansstudenter som är med live, kunna hålla koll i en Slack-kanal på eller en kommentarsfält och kunna fånga upp frågor som kommer där. Givetvis så kan man ju, har man studenter i salen så brukar jag rekommendera de studenterna att kan inte ni hålla koll i chatten och så kan de räcka upp handen och bara ställa vidare frågorna om det kommer sådana. Det här med föreläsningar då som vi streamar på det här sättet, det enligt konstens alla regler så är det inget bra sätt att göra det på. Alltså det här att streama 2x45 som vi oftast gör. Vi har de här klassiska 2x45 minuters föreläsningar. Att streama en hel sån en och en halv timme. Lyssnar man på IKT-pedagoger kring hur man bör lägga upp sitt videomaterial så är det en dödssynd att ha så här långa inspelningar. Det ska vara korta, max 10 minuters klipp, 5 minuters klipp och sådär. Men tusan i mig, jag måste ändå säga att våra studenter har varit extremt nöjda. Vi har ju kört det här i ganska många år och studenterna gillar det. Alltså, distansstudenter till exempel, jag menar, de har ju givetvis möjligheten, vill man så pausar man föreläsningen. Det är inte konstigare än så. Visst, nu kanske vi börjar fundera om mer och mer och gå mot andra modeller då, men om man vill ha ett lätt sätt att komma igång så att bara liksom streama ut sina föreläsningar på det sättet, det fungerar faktiskt. Vi har haft väldigt gott resultat kring det. Som ni säkert har sett här under tiden så jag lägger in lite klippbilder på hur det där kan se ut också. Jag har inte allting förberett här framför mig just nu då. Men det är föreläsningar. Så föreläsningar har vi alltså ersatt, gjort den här resan från att ha den här hörsnäckan, så har vi gått till att idag ha sådana här motoriserade kameror som kan sköta saker och ting väldigt, väldigt smidigt. Just nu handlar väldigt mycket om att få till ännu mer automatik. Till exempel i våra salar när vi byggde nytt här på universitetskajen så har vi tänkt ganska mycket på det. Det är väldigt mycket glas här uppe. Och i och med att de här kamerorna då kan gå igång när vi har föreläsning och så har vi ett dödmansgrepp på dem just nu. Så att så fort en kamera går igång så frostar den också alla våra glasrutor som är i den salen. Så att det blir som en egen bubbla man är inne i. Så att det gör att vi kan inte filma utanför salen. Om någon går förbi korridoren och sådär så råkar inte de komma med. Det blir väldigt tydligt för studenterna som sitter i salen att oj, nu är kamerorna igång för nu frostar det här. Vi kommer också fortsätta att bygga vidare på det här med att ha olika typer av ljusindikatorer och att det lyser rött på något sätt när det här streamar ut så att alla är medvetna om vad som händer. Just kring integriteten då. Något som också kan vara viktigt, jag pratar om öppenhet. Nu får man ju tänka till lite när man streamar materialet öppet på det här viset. Egentligen om man bara lägger upp sitt material på Moodle så ska man ju tänka till kring vad det gäller upphovsrätt för bilder och sådana här saker. Och vi har policyn att vi kör med Creative Commons, den enklaste Creative Commons nästintill, i alla fall nästan by. Alltså att allt vårt material vi producerar, det får vem som helst använda så länge man bara refererar sig till vårt material. Det betyder alltså att om en
annan högskola, ett annat universitet, vi kör våra föreläsningar, varsågoda, det får de absolut göra. Det är bara att ta och köra våra föreläsningar, inga problem, måste bara skriva att de kommer från oss. Det gäller ju också att man som lärare då i det ledet tänker på vad använder jag för bilder, vad har jag för, eller vad finns det för licenser på dem så att det där lirar. Men det tycker jag alla börjar få in ganska så väl. Det finns ju alltid inte positivt givetvis när det kommer till att hålla föreläsningar på det här sättet. Vi märker väl av att nu har vi så hög kvalitet på våra föreläsningar att du får nästan en bättre upplevelse om du inte sitter på plats. Alltså rent visuellt och även ljudmässigt. Alltså du sitter du hemma med hörlurar på så har du perfekt ljud. Du har bra bild, du ser hela tiden vad som händer eftersom du får ut videoströmmen från skärmen och sådär så att du kan se skärmen extremt tydligt. Det är ju ganska vanligt för vissa studenter i salen också att ta upp den här streamen så att de kan se skärmen tydligt framför sig. Det är mycket programmering som vi håller på med, mycket programkod. Det blir ganska smått även på en stor projektorduk. Men det här innebär ju att vi börjar tappa studenter på campus. Så campusstudenter som väljer helt enkelt att stanna hemma. Har man en föreläsning vid 8 på morgonen så ja, det är väl ganska gött att bara vakna 5 minuter tidigt innan, slänga upp laptopen och ta sig en kaffe och så sitta i sängen och titta på föreläsningen. Såklart det är svårt att argumentera emot det. Och det är väl en av nackdelarna då. Jag tycker ju på något sätt är det... Jag ser ju gärna att vi får hit våra campusstudenter så att de får träffas och umgås och få den här liksom gemenskapen. Det är då det börjar hända grejer också. Och när, generellt sett när campusstudenter börjar agera distansstudenter har vi lite dåliga erfarenheter. Man är kanske inte riktigt mogen eller har inte tänkt igenom vad det innebär att faktiskt vara distansstudent. För det är en högre grad av liksom självdisciplin som krävs. Och det gör ju att vi har lite svårt att få våra campusstudenter att stanna kvar här. Vi har inte de här fulla klassrummen längre utan snarare om vi har en campusklass på 40 studenter då kanske det sitter 6-7 stycken och lyssnar på föreläsningen. Det gjorde också att när vi designade om våra lokaler i Universitetskajen så har vi inga stora föreläsningssalar vars enda syfte är att hålla föreläsningar längre. Alla våra salar just nu som vi har är rena arbetsplatser för studenterna där de kan sitta och jobba. Sen går vi in i de här miljöerna och håller föreläsningarna där på grund av att det är väldigt sällan som det är så många studenter på plats. Däremot så har vi ju introduktionspass när de nya ettorna kommer och sådär. Då kan det röra sig om 70, 80, 90, 100 studenter. Då får vi ju hyra in oss i de gemensamma lokalerna för de få tillfällena då. Och då håller vi också på att bygga upp en mobilstudio som vi lätt ska kunna rulla iväg och även streama ifrån alla salar, inte bara de vi själva har byggt upp. Det är om föreläsningarna. Eftersom föreläsningarna... Det är kul att hålla... Jag tycker det är roligt att hålla föreläsning. Inte alltid, men... Ofta. Det beror ju lite på vad det är för föreläsning. Det känner säkert de flesta som är undervisande lärare till. Att det är kul när man har de här föreläsningarna där man har... Som man brinner lite för. Sen så är det givetvis som så att om man håller väldigt många föreläsningar på ett år. Det är inte alla föreläsningar man tycker är kul. Det är inte alla föreläsningar man brinner för. Och i många fall, jag är väldigt splittrad, jag har extremt många olika områden som jag föreläser i, detsamma för mina kollegor. Inte ett bara specialområde med få föreläsningar utan det är snarare väldigt brett. Det gör att väldigt mycket tid går åt att bara förbereda, komma ihåg vad just det var den här föreläsningen, vad handlar den om, läsa in sig på varje föreläsning. I och med att vi har inspelningar så har ju den bekväma vägen på det givetvis varit att vi tittar på, man tittar på förra årets föreläsning för att få en god repetition, vad var det just det, hur gick jag igenom och så kan man uppdatera den under tiden man tittar på den och se, jaha just det här måste jag kolla upp och här måste jag uppdatera, just det där har förändrat sig sedan förra året och sådär. Så det är mycket sätt att jag personligen har jobbat de senaste 5 åren kring mina föreläsningar. Samtidigt så börjar man undra vad man håller på med lite då när man sitter och tittar. Jag tittar på allting på YouTube i princip på dubbla hastigheten och det är för att jag kan inte sitta och titta på mig själv i 2 timmar. Det tar för lång tid. Jag tar 1 timme så då tittar jag dubbel hastighet och sen så kan jag under tiden också uppdatera det här. Men jag sitter i praktiken och tittar på mig själv och sen går ut och gör samma sak. Må hända något uppdaterat, men ändå. Och jag har många kollegor som upplever samma sak, att det är så man jobbar.
Det är inte speciellt resurseffektivt det heller. Det vi funderar och börjat göra mycket mer nu, det är att vi försöker satsa på att göra mer inspelat material på de här sakerna som är samma år efter år. Spela in det och så kan man återanvända det under flera år, och sen så kan man istället hålla färre föreläsningar i kurserna kring det som har blivit uppdaterat, det som är nytt. Och framförallt så har vi börjat jobba med en speciell sak, och det är någonting vi kallar då vloggar eller videologgar. Så i kurserna så kör vi ofta fredagar, sätter vi oss ner i den här studion som jag har här. Kan nog klippa in lite bilder här så att ni får se hur det ser ut. Vi har en green screen här bakom oss som gör att jag kan få till den här bakgrunden. Lite belysning, ganska schyssta mickar, en kamera som står. Det är en ganska enkel setup, det tar faktiskt inte mer plats än ett kontor egentligen. Men fördelen här är att det är extremt enkelt att gå in hit. Man kopplar in en kabel i datorn, allting igång, jag trycker på en knapp och sen så spelar jag in. Jag behöver inte hålla på och krångla med programvaror och se till att mickinställningar och sådär är rätt, för att allting är inställt rätt här från början. Så den här byggde vi för 3 år sedan, ett prov nere på Kalmar Nyckel där vi satt tidigare. Nu när vi har flyttat ut till universitetskajen har fått ett dedikerat rum till det här. Och det har faktiskt visat sig att intresset för just det här rummet, den här studien, har blivit väldigt stor. Så vi har allt ifrån naturvetare till hälsovetenskap till sjöfart som är här nu och gör inspelningar i sina kurser och testar att använda den här studien. Helt enkelt för att den studion som finns i Växjö på LOS är ganska hårt bokad. Plus att det inte är så kul att åka till Växjö och använda den studion för att spela in en kort uppdatering på en halvtimme eller något sånt där. Nu planeras det väl förvisso en sån här liknande studio också då, som den i Växjö, även i universitetsbiblioteket i Kalmar. Men det är först om ett par år som den är färdig. Det har gjort att vi kommer faktiskt att bygga en sån här till på fakulteten för teknik. Vi har fått hittat ett utrymme till här i nybygget som vi ska kunna nyttja till det här. Så det är ett arbete vi kommer att dra igång med bara någon vecka. Och planen där är att ha lite andra. Här har vi en sittande setup där vi kan sitta 2 stycken och sådär. I den andra studien tänker vi oss mer där man kan stå upp och använda sådana här lightboards för att rita och lite så, lite mer dynamiskt. De här vloggarna då, fredagar. Det är att fredagarna börjar bli ganska hårt bokade faktiskt i den här studien nu då. Men vad vi gör är att vi sätter oss ner i kursledningen. Vi är ofta 2 personer i kursledningen hela tiden. Vi sätter oss ner, diskuterar igenom den veckan som har varit. Har vi upplevt problem med handledningar? Om en höll en föreläsning så kan jag att, jaha, men du sa så här på föreläsningen. Varför tycker du så? Kan vi försöka se en annan sida av saker och ting? Bolla föreläsningarna lite. Och som sagt, ta in frågor som vanliga frågor som studenterna har haft under veckan kan vi också lyfta i det här forumet. Och sen kan vi snacka om, okej, nästa vecka då, vad händer då? Ja, men då har vi de här föreläsningarna. Vi har ett seminarium där, vi har en gästföreläsning med det här. Glöm inte att komma hit och titta på den och så vidare och så vidare. Så kan vi liksom snacka ner veckan som varit och snacka upp veckan som kommer. Otroligt populärt av studenterna, får alltid kursutvärdering att de tycker det där är superbra, speciellt distansstudenter. Distansstudenterna upplever att med de här vloggarna så är de på, alltså de känner sig inte eftersatta eller utlämnade på något sätt, utan de känner att här får de samma information som alla campusstudenter, vi får det samtidigt på fredagen. Det finns liksom inga tveksamheter. Extremt skönt för mig som lärare också faktiskt att gå hem en fredagkväll, spelat in den här vloggen. Jag vet att liksom all information som behövs finns där nu. Det är liksom inga tveksamheter. Det kommer inte komma massa frågor här under helgen, utan nu vet alla vad som gäller. Vloggarna är väl det som har drivit på det här att vi vill utveckla studiemiljön. I skede 2 innebär det också att vi har ett ställe där det är väldigt lätt att sätta sig och spela in. Som sagt, vi har mycket kod. Kunna spela in koddemon och sådär utan att det ställer till det liksom på något sätt. Anledningen till att jag tycker om det, jag har suttit och spelat in väldigt, väldigt mycket koddemon på mitt kontor. Under en period så hade jag vissa problem att micken, jag hade kanske bara gjort någon enkel förändring på datorn och så tänkte jag inte på det, och sen så fick jag inte med mig någon mickljud, vilket gjorde att jag inte, jag satt kanske 1,5-2 timmar och spelade in ett jättelångt programmeringsdemo och sen så fanns inget ljud, så var bara börja om igen. I värsta fall hände det faktiskt 2 gånger att jag fick börja om, och då blev man rätt trött på den här, och en hel arbetsdag till någonting som skulle ta 2 timmar. Här har vi inte de problemen, här funkar det alltid, vilket är jätteskönt.
Det här leder också till det här med att vi börjar fundera om den här rollen som föreläsningarna har. Jag tror att vi kommer landa det att vi kommer nyttja den här studion och spela in mer av den här typen av material. Använda studion i många fall istället för föreläsningar. Vi har sett den trenden också att jag faktiskt inte håller föreläsningen här tillsammans med en kollega. Våra studenter, jag vet inte om det bara gäller våra, men våra studenter är ganska tysta av sig. Kan bero på att vi har hela det här med kameror och mickar. Det är lite, när student ställer en fråga i salen så får man liksom vara där med mick och det är lite sådär mäckigt. Och hålla någon form av bra dialog under föreläsningen. Vilket gjort att våra studenter är ganska tysta. Då är det rätt skönt att ha en kollega som sitter här bredvid som jag kan sitta och bolla saker med. Och som faktiskt kan ge mig lite mothugg och ställa frågor. Och ställa de här dumma frågorna. Och liksom, man vet ju ofta vad studenterna tänker. Och om jag missar något så kanske inte jag hör det som föreläsare. Man kan fånga upp det. Så vi nyttjar de här studion till både nu föreläsningar. Som sagt, börja göra kortare inspelningar. Problemet med videomaterial är ju att det är svårunderhållet. Har du en textinstruktion gentemot en videoinstruktion så behöver du ändra någonting. Om det är någon enkel grej som ändrar sig så är det lätt att bara gå in i texten och ändra den där. Har du en video så ja, du kan lägga annoteringar på och tala om att här har det blivit förändringar. Men det blir väldigt plottrigt till sist. Och ofta blir det bästa att det är bara att spela om allt från början igen. Det är väl den stora nackdelen med att jobba med videomaterial. Textmaterial är skönt på många sätt just när det kommer till uppdateringar. Det är väl lite hur läget ser ut just nu. Jag hoppas att jag har fått in lite så att ni kan se hur saker och ting fungerar då under tiden här. Vad vi har för resurser. I Kalmar idag så har vi på datavetenskap, medieteknik, informatik. Om vi tittar på de två institutionerna som vi tillhör så har vi idag 3 stycken fullutrustade salar med där vi kan göra den här typen av mer avancerade föreläsningsinspelningar med sådana här PTZ-kameror som kan är programmerade för att röra sig och kunna följa och sådär. Vi har en studio då. Samtidigt så har vi lite mindre salar med skärmar och sådär som vi på sikt också kan förse med enkla inspelningsmöjligheter om vi behöver det. Vi har också börjat sätta upp lite skärmar. Då har vi märkt en positiv effekt också, det här med öppenheten. Jag har satt upp skärmar där man kan se alla YouTube-streams som just nu vi har igång. Då, både i Växjö och i Kalmar. Vi har 3 salar i Växjö likadana också. Då kan vi se, aha, här är det någon som står och föreläser om det. Ja, titta, där står Francesco och föreläser om detta. Eller där står Daniel och föreläser om någonting. Och de här skärmarna, man har inget ljud på dem och det är ganska små bilder. Men faktiskt, de sitter sådär så att när man går och hämtar kaffe så, står och föreläser. Så tannar man gärna till och tittar, vad är det för okej, föreläser om det. Ja, då kanske jag ska prata med henne eller honom om det här sen efteråt och se om vi kan göra någonting tillsammans i kurserna. Så att den här kollegiala öppenheten tror jag gynnas väldigt, väldigt mycket av det här också. Jag kom i alla fall när jag var student för en herrans massa år sedan, men då var det ju väldigt stängda skott. Hade man en kurs så var det min kurs och ingen annan skulle in och pilla eller veta vad jag pratade om i den kursen i praktiken. Och det är det där vi försöker vända ut och in på så att det blir extremt öppet. Jag försöker komma på lite frågor som kan komma. Ni har ju möjlighet kanske att ställa frågor här senare till mig också givetvis. Men om jag kan föregå några frågor. Det brukar alltid komma den här. I alla fall för, det är inte lika vanligt längre. Jag har varit ute och pratat ganska mycket om det här på lite olika pedagogiska seminarieserier och sånt här. Och en fråga som alltid kommer är, men med inspelning, om du spelar in allt ditt material, då har inte universitetet någon nytta av dig. Då skulle universitetet kunna ta allt det här och bara köra dina kurser. Ja, men om jag inte är mer än mitt material så är det nog som så att universitetet kanske skulle göra sig av med mig ändå. Jag vill ju ändå tro att jag tillför mycket, mycket, mycket mer än bara det här rena föreläsningsmomentet i mina kurser. Genom att frigöra den tiden, återanvända material, så kan jag ju istället använda den tiden till att handleda studenter, att vara med studenterna, att ha seminarier med studenterna, att prata med studenterna istället för att bara stå och mässa. Jag vet inte, jag har kört det här i många år, jag vågar inte säga hur många längre, med inspelningar. Det är ingen som har gjort sig av med mig ännu och jag tror inte att man behöver vara speciellt rädd för det där. Samma sak, det här med att om någon annan tar ditt material och börjar använda det, ja,
det är väl bara att säga grattis att då producerar du så bra material att någon annan faktiskt vill använda det där. Det är väl kul, och så länge de refererar tillbaka till dig så perfekt. Då kommer alla att veta var du kommer ifrån också. Studentrekryteringssynpunkt, som sagt, så tror jag det är extremt bra. Men visst, nu har vi speciella studentgrupper, ska man veta också. Programmerare, utvecklare är vana att få informationen serverad på det här sättet, inspelat. Från vilken konferens du än åker till så är den streamad live idag. Vi gör ju å andra sidan också, vi får hit mycket gästföreläsare. Har aldrig upplevt några problem att någon gästföreläsare har sagt att oj, ska ni spela in? Ska jag vara med på? Nej, det vill jag inte vara med på. Utan alla är, det är liksom, i den här branschen är det självklart att det är så man jobbar, så det är inga konstigheter. Framöver här nu så tror jag att det kommer att bli spännande att se. Vi kommer att behöva bli än mer digitala. Vi kommer att behöva jobba än mer med videoproducerat material. För vår egen del i alla fall. Vi kommer som sagt att förändra materialet, kortare snuttar. Jag tror att hade vi ritat om våra lokaler idag så hade vi gjort annorlunda. De här universitetsgrejen ritade vi 2016. Det har hänt rätt mycket på de där 3 åren. Vi hade nog haft mer inspelningsmöjligheter, studiobås som man kan gå in och sätta sig så att vi kan köra 2-3 sådana här inspelningar parallellt. Nu sitter jag här och pratar med er och har ju låst det här utrymmet såklart för alla andra kollegor. Det är ganska platseffektivt, tar väldigt lite plats. Kostnader brukar ju vara en sån här grej, vad kostar det att bygga upp en sån här studio? Den studion som vi kommer att bygga upp nu, som är i princip en replika på det här, kommer väl att kosta exklusive möblemanget då, och lokalen och sådär, men rent bara i materialkostnad runt 100 000. Jag tror att det kan vara en ganska bra tumregel. Då får man kamera, dator, belysning, mickar, kablar, kontrollpaneler och sådana här saker, det som behövs, programvara för att streama. Om någon är intresserad, så det vi använder för programvara just nu är Wirecast. Det är en lätt applikationsvara om man vill. Många mindre tv-kanaler så här kan köpa den. Alltså en ganska kompetent programvara, du kan göra ganska mycket. Men visst, då kostar en licens också en 8-10 000 kanske sådär. Men det är en ganska liten kostnad i sammanhanget. Det finns ju gratis programvara. Man kan börja, vi började med en som heter OBS, Open Broadcasting System. Vi upplevde lite för mycket buggar med den, att den hängde sig ibland och sådär. Och det är ju det vi vill komma ifrån. Vi vill bara att det funkar hela tiden, och det gör det mycket, mycket bättre med Wirecast. Ingen nackdel såklart, om man bygger de här bitarna så behöver man ju någon som brinner för det och som har lite teknikkunskapen och sådär och kan fixa och trixa. Som sagt, i vårt kollegie har vi ju turen av att de flesta här är väldigt teknikkunniga rent allmänt, och det gör ju det enkelt med underhållet, och vi är flera som kan liksom administrera då. Då har ni fått sett lite hur vi jobbar kring det här. Har ni frågor, välkomna och hör av er till mig så ska jag försöka svara på dem bäst jag kan. Sitter man i Kalmar så kan man låna den här studion och testa om man vill. Om man gör det här till något reguljärt och det inte är inom våra institutioner, så får man väl vara beredd på sikt att betala någon form av lokalhyra då för de timmar man är här. Men det står till förfogande när det är ledigt. Jag ska försöka få upp bokningsschema och sådär. Så det är bara att komma och säga till om man vill testa. Tack för mig.